inställning till inlärning. Att tänka på rätt sätt. Spännande, utmanande kan vara ett tankesätt. Du kan det inte än, men du lär dig det snart. Kämpa, kom igen, det är så du blir smart. Smart är något man blir, inte något man är. Smart är något man blir, om man kämpar hårt och lär. Man måste kämpa och plugga på. Dad, can't.